Kan man få en klunk? Jajamän! Var det gott? Det är starkt svin. Aha. Vodka. Det är faktiskt glasög. Det är blossaglögg. Hörru, varför dricker min glögg? Det var gott. Glögg. Det är blossaglögg för tusen. Det är jättedyrt, det kostar 4 kronor. Då, Äkta! jag kan spy ut det om du vill. Vad säger du? Jag kan spy ut det om du vill. Det Men jag spyr ut det! är 2,22. Det är 2,2% volym. Okej, kul att 50 veta. milliliter. Ska jag spy upp det va? Du vill. Jag vet inte. Du kan säga. Jag kan säga med ord. Ja. Okej. Åh, Åh, spydde du eller? tror du? Det är en hel tum. Ja. Nej. Kan man få en klunk? Jajamän. Det droppar på riktigt. Tack och hej! Leverpastej!